Detta kommer att vara en liten informationsblogg och tack till alla 15 prenumeranter jag har fått. Jag kommer att göra någonting när jag har 25 prenumeranter. Vad vet jag inte än. Men det kommer ut så småningom också. Mina nästa videos som kommer att absolut göras, det är denna ny, tack för dem. Och sen ju testa olika amerikanska godis. Och det kommer jag göra tillsammans med Krilletin. Och hans fru och min sambo. Och sen, ja nu ska vi säga. Så tror jag att det näst som kommer där ute efter det är en Ullareds vlogg och Howl. Det menar som är att du kommer slå ihop De två ju. Så det kommer ju vara ett ju. Och där filmar jag ända från jag startar från Helsingborg. Nu bor jag i Helsingborg. I Helsingborg ju. Så jag kommer ju filma från Helsingborg. Alltså ut, när vi åker ut på, alltid när vi åker. För att där kommer ju andra vara med som inte vill, kommer inte vara med. Men jag kommer filma när vi tar ett stopp på väg ut. Sen kommer jag filma igen när vi är på Ullared. Och där kommer ni möjligtvis också se Isak i. För han ska också till Ullared. Så det är ju det som kommer här näst som en vlogg. Det är ju Ullareds vloggen och halven ju. Ja, om du inte är och gör någon annan vlogg innan dess. Ja, det kan vara att komma en, efter den där testa olika amerikanska godis där innan. Det får jag alltid säga, det måste jag få in pengarmässigt också nu i denna nästa vecka. Ja, så det kommer ju vara de nästa, jag vet i alla fall att man ju var en Ullaredsblogg, alltså det är vad jag kommer ihåg, men jag tror där innan kommer det i alla fall en test i olika amerikanska godis. Sen kommer jag göra en, när jag tror jag har gjort en Ullaredsbloggen, alltså just test i olika amerikanska godis kommer innan det, så kommer jag nu göra en smoothie challenge på min kanal. Tillsammans med Krilledil som jag sitter här bredvid mig. Det kommer jag göra på min kanal. Och jag tror att Krilledil har pratat om samma sak på sin, men lite mer extremare, eller vad man kallar det. Sen följer jag ju själv, preliminär jag själv på någon som heter en dansk youtuber. Och han gör ju mycket sån Max vs Burger King, där jag kommer att testa ut vad jag tycker är bäst för produkter från de olika. Och där kommer man ju se vad jag tycker om dem. Så det är vad som kommer ut härnäst. Jag tror ni testar olika amerikanska godis kommer till först. Jag tror. Ja, det gör det nog. Jag är inte säker. Men ännu en gång. Tack så hemskt mycket för de 15 prenumeranterna jag har fått. Jag är oerhört tacksam för dem. När det kommer in 25 prenumeranter på denna kanalen så kommer jag göra någonting jag aldrig har gjort innan. Men vad det blir, det kommer jag inte avslöja. För att det, jag vet faktiskt inte helt själv vad det blir, men det blir någonting. Antingen tror jag kommer göra det själv för att jag kommer samtidigt tacka alla när jag gör den. Så det kommer absolut bli jag, som absolut när det blir 25 prenumeranter kommer det bli någonting. Det lovar jag. Men vad det blir vet jag inte. Så jag tackar absolut hemskt mycket för de 15. Och jag vet också att ni kan gå in och gilla Krilledils YouTube-kanal och prenumerera på han. Så tror jag han blir jätteglad. Annars var det från mig i alla fall. Detta kommer ska vi säga här. Nu har jag gjort en video tidigare igen denna. Den kommer förmodligen ut ikväll. Och så kommer det ut denna jag nu imorgon. Imorgon, när vet jag inte. Det sköter min sambo. Jag ska iväg imorgon på denna jag gör nu. Så den kommer ut imorgon. När den kommer ut imorgon det vet jag inte, jag kan inte göra någon klockslag.
Men jag vill så hemskt gärna tacka för att ni har kollat på denna. Och gilla, dela, prenumerera och tryck på ringklockan så får ni alla vad jag säger. Tack och hej. Ha det bra. Smoking, no cooking, no hot bar. You fucking on your bitch, yeah, that. Looking up, open the front.